Teknik är att veta hur man gör. Ja, det sa Hanna-Karin i Pepplas verkstad. Nu börjar Jennys finurligheter. Stora syster Jenny visar idag vad man kan använda speglar till. Hejsan, jag ska bygga ett hus där borta. Här har jag en bra sten som jag behöver ha i ena hörnet. Åh, hej. Fast åh, vad tung den var. Åh, nej. Åh, hjälp. Åh, vad tung. Nej, det här klarar jag aldrig. Åh, hej. Åh, det går inte. Vad ska jag göra? Nej, men jag prövar att använda den här käppen. Putta med. Det kanske går mycket bättre. Vi prövar det. Och putta med den här in under. Så där, vi sätter den in under och så lyfter vi. Åh, hej. Ja, det går bättre. Åh, hej. Så där, det går mycket bättre. Fast, åh, det är tungt ändå. Oj, jag var bra, det går nästan, men nu räcker jag inte längre. Så där, åh nej. Vilken bra idé. Använda en käpp och putta med. Jag ska kalla det för ett spett. Titta, det här är min senaste uppfinning. Jag har lagt spettet på den här lilla stenen. Och så trycker jag här. Jag häver mig här uppe. Och då åker den iväg. Det går mycket lättare. Jag kallar det för hävstång. Titta här. Oj. Bravo! Titta! Hurra! Det gick! Mycket bättre! Haha! Nu ska ni få se på attan! Min senaste uppfinning! Den löser alla transportproblem! Titta här! Vagnen! Du-du-du-du! Människan har alltid varit finurlig och nyfiken. Hon har alltid undrat hur och varför saker och ting egentligen fungerar som de gör. När hon har tagit reda på det, det är då hon kan använda sin kunskap till att göra sitt arbete roligare eller lättare. Det är det som kallas teknik, att veta hur man gör. Tvillingar kan vara väldigt lika, men de är aldrig exakt lika ändå. Det finns inte två likadana ansikten i hela världen. Mitt eget ansikte, det känner jag bara från min spegelbild. Nu ska vi prata om vad spegling egentligen är för någonting. Spegling, det finns bara när det är ljust. Ljuset faller på mitt ansikte och ifrån mitt ansikte så faller det in i spegeln. När det är mörkt, då finns det ingen spegelbild. Spegelbilden är på spegelns yta, inte inne i spegeln och inte heller bakom. En glasskiva speglar i sig självt, men bara svagt och dåligt. Om vi släcker bakom så syns min bild mycket bättre. Men det beror inte på att den blir starkare, utan det beror på att stolen blir mörkare och då stör den mindre. Nu sitter jag här och min spegelbild syns bra i glaset. För det är mörkt bakom. Men nu ska du få se på något roligt. Pelle sitter mitt emot mig på andra sidan. Om vi belyser honom lika starkt som mig så kommer hans spegelbild på samma plats i glaset som min och våra bilder smälter ihop. Nu är det Pelle.
hur är jag? Den här skeden är gjord av metall. Metall kan man spegla sig mycket bra i. Förr i tiden gjorde man speglarna av metall. Men om jag skulle fråga dig vad du tror att speglarna är gjorda av idag? Ja, det skulle nog svara glas. Det gör de flesta som har slagit sönder en spegel. Men nu ska vi snart få se att även idag gör man speglar av metall faktiskt. Det här är en spegelfabrik. Hon blåser en tunn hinna av tenn på glaset. Tenn är en metall. Glas är ett bra underlag att lägga metallen på, för det är slätt och hårt. Bara metallen skulle buckla sig, och då ska du få se vad vi får för slags spegel i såna fall. I backspegeln kan bilföraren se det som finns bakom honom också. Man brukar säga att i spegeln så syns verkligheten spegelvänt. I den är allting tvärtom. Det som är till vänster, det syns till höger. Det som är höger, det syns till vänster. Det här, det kan man använda sig av när man ska göra en hemlig skrift. Spegelskriften. Så här gör man. Nu skriver jag mitt namn med spegelskrift. Sådär. Så här kan du och din kompis göra när ni vill skriva på ett hemligt språk. Bara han, din kompis, vet om att han ska läsa det med hjälp av en spegel. Så här. Spegelskriften, den kan man ha användning av också i det verkliga livet. På den här bilden står det ambulans med spegelskrift. För att bilarna framför ska kunna läsa skriften. Rättvänd i backspegeln. Ambulans står det på skylten. Tandläkaren använder spegeln för att se på tändernas baksida. Om man ställer två stycken speglar mitt emot varandra, en där och en där, så kan jag bli hur många tjejer som helst. Titta här. Hej då. Det här är också gjort med två stycken speglar. Den som sitter närmast er. Det är det som är jag. Med speglar kan man göra fina mönster. Thank you.
Kalle här, han hoppar mellan tre speglar. Hittills har vi använt spegeln för att göra en bild till flera. Eller vända på bilder. Men spegeln är också bra till att göra en halv bild till en hel. Och då kan det hända konstiga saker. Så här kan ni också göra med en spegel. I en strålkastare finns en böjd spegel. Där spegelytan är böjd inåt. Den samlar ihop ljusstrålarna från lampan. Så att ljuset blir starkare och når längre. Det här är ett solkraftsverk. Där använder man också böjda speglar. Den här spegeln är böjd åt andra hållet. Då kan man se mycket mera i spegeln. Ett tag var det på modet att måla tavlor som avslöjade sina hemligheter bara när man ställde en böjd spegel i mitten. Speglar kan vara praktiska att använda när man filmar också. Det här skulle vara för farligt att filma på riktigt.
Man filmar av spegelbilden istället, bredvid spåret. Det här är en sorts periskop som man kallar det. Ett sånt här periskop kan vi till och med kika rakt igenom någon. Med mitt hemmagjorda periskop kan jag titta runt hörnet. Där är dockan. Ett sånt här kan ni också göra själva hemma. Med hjälp av två mjölkpaket och en liten spegel. Det är bara att sätta ihop det. Sen är det klart. Nästa vecka vid samma tid.